Tja alla vänner, hoppas allt är fett bra med er. Idag hänger vi, och innan videon börjar så vill jag samarbeta med Ubisoft och snacka lite om ett nytt mobilspel jag lirat fett mycket på senaste. Spelet heter Might and Magic Elemental Guardians, sjukt coolt. Och det finns ute nu, det finns på App Store, det finns på Google Play Store och det är gratis. Och jag har spelat det senaste 2-3 veckorna och haft det fett kul faktiskt. Så jag brukar mest använda min lur till typ såhär svar telefon, svar på mail och sånt. Så att jag är ingen såhär proffs på mobilspel, men jag har blivit fett grym på det här. Och det går ut på är att man typ såhär bygger ihop ett lag av såhär creatures som det kallas. Och sen så såhär slåss man mot andra såhär teams i typ sjukt spännande fighter. Och det är såhär RPG-baserat allting, vilket är fett kul. För det innebär att det finns så mycket att göra, alltså det är helt sjukt. Man kan liksom så här klara av achievements, det finns massa uppdrag man kan klara. Man kan ta sig vidare typ så här till massa olika framtida världar i spelet, vilket är ashäftigt. Och det finns typ så här 400 stycken så här olika creatures som gubbar som man kan låsa upp. Och man kan såklart så här customize dem, uppgradera dem, levela dem, ni fattar. Det jag gillar mest som sagt är att det är så stort att det finns så mycket att göra. Och sen grafiken. Alltså en grej, ett krav för mig är att det måste vara nice grafik på spelen jag spelar. Och framförallt en nice miljö. Här är så här starka färger, det är trevligt, det så här passar perfekt i mobilen. Så att, alltså verkligen grafiken, jag älskar det fett mycket. Så det jag håller på att göra nu är att jag håller på att typ så här försöka så här uppgradera mitt team. Alltså jag vill få så här lite bättre creatures så att de har så här bättre specialeffekter med högre level och sånt. Och sen är tanken att jag ska försöka så här klara mig vidare och ta mig lite längre i själva spelet. Sen finns också en PvP-del. Jag har inte vågat testa på det. Alltså jag kommer på storstryk alltså. Men sen också finns det en massa så här daily quests som är fett nice. Och bara så här klara några sådana varje dag. Det ger fett mycket. Men som sagt, spelet finns ute nu, det är gratis och det har ärligt talat fett bra recensioner på App Store sen. Så att jag gillar fett mycket. Det är helt gratis och det finns också en länk ner i beskrivningen ifall ni själva vill testa det. Och där finns också en länk typ så här dit ni kan läsa lite mer om det, typ deras Facebook och Twitter och sånt. Så att det är fett nice, det är fett nice. Då kör vi mitten. YOLO. Eller kör vi retail istället? Ja, det kan vi. Det kan vi. Tycker du? Retail blir jättebra. Ja, okej, då kör vi retail. Nu är sämst i världen på beslut. Vi bara, eller? Nej, men Wally Woods. Du får välja. Nej, du får välja. Alltså, man droppar ju så här stor skillnad i matcher. Ja, visst gör du. Men det värsta är när man gör som vi gör nu. Vi bara inte bestämmer någonting. Och sen så bara droppar vi på någon så här hitta längst ut i, alltså det här vid fest. Ja. Och så har man så här båda så här varsin grå pistol med så här 10 skott. Som man delar på. Alltså det är så här. Det är så jobbigt. De har satt upp en gigantisk grill. Eller den kanske alltid har varit. Jag delar hus med någon här, hör jag. Jag har inget vapen. Uh-oh. Ja, jag har ett vapen, men han sprang förbi mig. Jag vet inte vart han ska. Han stack. Han springer. Han är bäst i världen. Jag har bara en snuskig burst. Alltså han kubbar så mycket. Vart är han? Fick honom, de skåpade honom. Nej. Ja, men alltså jag hade en rifle och han hade 1 HP så att det var inget coolt. Lät coolare vad det var alltså. Så jävla synd, ja, alltså jag jagade honom på riktigt enklart. Han ville verkligen inte dö. Jag har en stor dricka borta. Det är nog detta huset med. Men jag har ingenting att försvara med. Alltså jag har skitmycket grejer så får du komma till mig. Ja, jag hittade en blå pump, nu åker du. Nice. Jag har en grön AR till också. Åh, mitt i pannan. Nice, mannen. Han tar shit. Jag kommer till nu. Åh, fick 2. Oha, snyggt. Det här är en nice start ju. Det börjar bra, det börjar bra. Det var folk längre ner på gatan här mot husen, om man säger så. Okej. Okay. Jag kommer... Nej, det är ditt hus nu, alltså jag kommer på checka läget. Jag kommer droppa lite grejer också. Jag har nog vad jag behöver typ. Eller ja, det är väl en stor kil möjligtvis. Ja, tack. Jag tar det typ minisus sen. Nej, men tar du. Nej, men det är kil. Så jag kan ta plocka minisus sen bara. Det är ingen fara. Säger du det så? Yeah, man. Jag tänker inte jabba emot. Ja, det är bra. Det är för snälla mot varandra. Ja, det är så det ska vara. Var du som... tack mannen. Alltså jag missade min första skott. Alltså helt plötsligt var borta. Jag bara okej. Okay. Det var riktigt. Och jag tror att det är någon... Eller? Ja, det är någon där i huset. På taket. 2 pers. Yes, en är på taket. Andra är... Ja, du ser.
Jag ser inte varandra. Där. På taket och sen. Åh, 66 på. Ja, det hade slut på bara mycket material. Det är tråkigt. Ja. Nej, jag måste bara hälsa. Åh, ett AP. Ja, den kommer, hans polo kommer. Rätta mig! Jaws! Rätta mig! Tack! Jag kissade på mig. Jag hade inte landat och så kom. Han hade ett attack shot. Jag såhär bara boom, boom, boom. Jag bara, De är livsfarliga. De är läskiga. Fast polo hade pump, så då kunde man vara lite mer lugn, men ändå såhär för hjärtattack. Men jag såg döden komma alltså. Det var, ja, har du manage eller? Yes, till Jessica. Ja, då. Jag var inte till mig, jag menar till mig. Ja. Jag slår mig när du healar så. Ja, gör det. Är det nu jag går rakt på en trap och bara dör direkt eller? Det är ju inte omöjligt, det har man ju 48 gånger liksom. Ja, men på riktigt. Alltså, det är så tråkigt. Är det knas? Jag bajsade ner mig lite. Jaha, jag trodde det var helt knas. Jag var ju beredd alltså, på. Alltså, det är han. Jaha, ja, men då. Nu är han inte här längre. Ja, okej. Vad... Vad poetiskt sagt. På ett jävligt sorgligt sätt. Men varför... Nu är han inte här. Men hallå, varför känns det som alla är typ såhär solos? Alltså jag är dödat typ två personer som har dött direkt. Ja, jag vet inte. Har deras teammates blivit finishade direkt? Alltså kan vara... Eller så är det folk som söker duo-fill alltså. Eller no-fill. De vill ha till det, man kan göra sin säsong. Det är typ. Då vi har en snubbe här i Dusty Divo. Jag kom. Jag försöker bara bygga upp på lastbilen. Åh, 58 på. 45 på. Snyggt. En knockad. Knockad den spolar från andra sidan. Stackarna, vi bara tog varsin flank på honom. Det är ingen chans. Nej, vad snyggt. Jävla staren att jag kom uppifrån. Ja, men på riktigt. Det här stället är inte så här liten badbytta. Man fastnar här sen så har man ingenting man kan se till. Nej, så är det verkligen. Du! Vet du en hemlig grej som finns? Nej. Kom, jag ska gissa. Jag såg det här, någon som kommenterade på någon video för ett tag sedan. Följ mig. Det här är mäktiga grejer. Jag hoppas att det funkar, att det finns den här gången. Men kolla. Menar du glassbilen? Ja, precis. Den hemliga känslan som är inne. Ja, precis. Vi måste checka. Jag fick en portafort alltså. Så det finns ju en hemlig kista. Men kan du inte slänga portaforten på den? Jo, precis. Hör du? Åh, det är kista! Kolla! Ja, det är det. För hur mycket HP? Den har 10 000. Så antingen så står vi här en halvtimme och så, alltså på riktigt. Alltså, vi får stå här i liksom, det är typ 5 minuter och så sönder. Eller? Kul gameplay. Kolla. Hey! Vad nice, man! Vad nice! Ta den. Vi fick skitsaker. Men vi hade kunnat få typ en chugduck eller få en laserpicka. Vi kan vara de första som någonsin har tagit kistan. jag tror inte det, men förhoppningsvis är någon hemma som fick hjälp av det alltså. Men det är nice. Det är lite en sneaky hemlig kista alltså. Och det är soft alltså. Och du, kolla här, på tal om portafort. Checka framme. Vad har de byggt? Ser du eller? Jäklar vilken bas. Eller hur? Jag är redo att bara galen med nades och allt. Ja, jag har två nades, jag ska inte snacka om Malin, men... Jag får se vad de träffar upp den här, så... Ja, de är Ja, det är klart. Ja, ta ner bort. Han är nere. Han är ett uppe, ta han. Han har skar. Ett uppe, mannen. Snyggt. Ja, jag var helt med på att ta ner basen, men han shottade i ballen av mig, alltså. Jag hade ingenting att säga till dem. Det var skitjobbigt. Men till jäkla solospelare, varför jävla solos? Och nej, de som är solos, varför gömmer de sig i största jäkla portafort basen genom tiden? Ja. Shit. Tack så mycket. Han hade inga meds alltså. Skit, jag droppade mina bandage innan för den här... Du kan ta skadan förresten. Jag har bandage. Ja, tack. Jag droppade alla mina bandage innan för portaforten alltså. Fett värt. Ja. Fett tusen. En portafort, det är alltid en portafort. Ja. Så ska jag tänka alltså. Fan, jag tyckte jag såg minus, men det var clingers. Åh, jag hade hört drömmen alltså. Åh, härligt. Bakom, där vi kom från. Alltså, hans HP drogs bort på en sekund, ska vi veta. Han till höger som är carbide-gubben har typ ett HP. Ja. Jag bygger upp och använder deras bas lite faktiskt. Eller det är kanske en dum idé. Nej, varför inte liksom?
pushar. Han blir nedskjuckad, pushad. Hans bord är knockad. Det var han som hade, åh, syns inte bra. Nice! Nice, bro. Bra teamwork, man. Okej, okay. Hade han en till danspomp? Kan man ha två stycken? Ja, det kan man! Nice. Ja, ja, du kan stacka, va? Jag hade ingen aning, jag trodde inte det. Jag har någon subdansbomber längre. det är tråkigt, alltså. Man vill ju använda, de är ju grymma, men... Han hade till och med LMG och utnyttjade inte. Ja, det, alltså vi stod ju på en porta fort som han hade kunnat skjuta ner på en sekund. Ja, ja, den har ju liksom... Den sitter knappt fast i marken liksom. Ja, men på riktigt, han stod med sin jäkla, vad heter det? Vad var han? Hunting rifle och försökte snipa oss också. Vad fan? Jäklar, han sålde sin teammate så hårt. Han försökte hamna på YouTube-klippen alltså, men han slutade med att han dog istället. Jäklar skit i teammate alltså. Det här blir fan. Nej, vi behöver lite armor. Jag har ju fri bandage, jag kan ta. Men vi har inte hittat några sköldar och alla vi dödat har inte haft sköldar heller. Nej, inga minis överhuvudtaget. Jag ska bara checka, det finns en liten lastbil där nere, så kolla hur den ser ut alltså. Det kan finnas en kista där för lite tur. Han är inne i sviken, va? Ja. Alltså varsin chug drag ur den kistan. Jag tror på det, man. Jag tror på det. Det är kista alltså. Kom igen. Vi måste dansa tutti-frutti dansen innan alltså. Kom igen! Ja, fan. Det var fel typ för att dansa därför. Det var den dansen, vi borde dansa. Exakt. Då har du fått varsin check drag alltså. Det är turdansen, fy fan. Det är kul om det hela spelet buggar ut och det doppas två stycken liksom. Jag ser minis. Nej, skojar du? På riktigt? Rätt fram. Vad sjukt! Snyggt, mannen. Ta dem, jag ska bara kolla borta i lastbilen innan den... Ja, den kommer klara sig från... Nej, eller? Jo. Sista sekunden, alltså. Okej, okay, kom igen. Jag tar bara en, så får du ta två. Nej, du kan ta det lugnt. Ja, det är en porta fort här, men... Alltså, har du någon plats för det, eller? Jag kan slänga mina dansbomber, men... Nej, jag kan ta. Nice. Om du tar dem. Yes, men säkert på det inte, du ska... Okej, du är lite med HP. Precis. Tack, mannen. Okej, men då går vi och... Behöver du material eller något? Jag har 900 ord. Oh, nice. Jag ligger på 600, så det är okej. Jag vet inte vart du fått det från. Ja, vi borde ju klara oss då, tycker jag. Ja, men alltså, eller hur? Det tar vi på det att göra, men annars är det chill. Okej, så till en dusty... Alltså, vi skulle ju kunna typ ta något litet berg där uppe och kötta på det. Det är inte en dumma idé, typ det här berget, alltså. Och må bra uppe på det, för vi vill inte ligga nere i själva kratern. Nej, frågan är vad sista cirkeln kommer. Den lär ju komma typ mitten. Ja. Så att vi kan lika väl chilla på denna sidan tills cirkeln flyttar på sig, tänker jag. Det är sant. Jag tror att de har lootat Dusty i husen där borta. Gamla... Ja, jag tyckte det såg ut så innan. Här är okay. Nice. En buske och en som sitter i en buske. Okej, okay. Trots. Oh, vilket hos! Snyggt, mannen. Ett skott. Aha, jag har så svårt för det sista skottet, vi har lyckats precis. Snyggt, mannen. Varför byggde han åt andra hållet? Jag vet inte, jag tror han hade... Åh, har han en chug-chug? Han har en stor shield, han har en scar... Okej, det var en guldig silence, jag trodde han chug alltså. Åh, men du, han har en campfire. Det här är de vi har letat efter hela matchen. Ja, verkligen. Åh, jäklar! De har allt vi behöver, mannen. Shit. Jag tar minus. Gör det. Ta så där till sen också. Och sen så tar vi en campfire och... Åh, jag ser en bokstav, ett T. Ta stora drickan där borta. Men ska jag ta den med? Ja. Du är för snäll. Det är lugnt. Och sen så sätter vi oss lite bättre också så kan vi ta... Det är en till. Det var två stora. Va? Alltså, vad är det här för snubbar vi träffat? Jag fattar inte. Vad sjukt. Som du sa, det är dem vi har väntat på hela tiden. Ja, men verkligen. Du, jag smockar upp en campfire här som vi kan sitta och chilla på. Spara den. Nej, jag tänker bara, är det inte bättre att få påpeta det? Så 100-100, eller jag hade velat... Alltså för sig, vi hade inte så jättemycket meds över, men... Det är lugnt, vi kommer inte bli träffade någonting. Det kommer jag ha 100 HP resten av matchen. Fett värt. Jag tänkte det, en grej som jag aldrig har gjort för att mima lite, det är att
Du vet när det är en kvar och man bygger tak över hela honom inne i cirkeln. Mm. Och sen har man typ en campfire och bara låter cirkeln sluta sig liksom. Ja, det är då snubben har medkit och bäger skit med oss. Ja, chansen finns ju, men det hade varit så jävla kul att prova. Faktiskt. Men någon gång måste vi fixa så här varsin chugdrug och varsin medkit och bara sätta oss och göra det. Alltså det vore faktiskt kul. Ja, det hade varit så jäkla kul. Jag tror man klarar sig rätt långt på 15 dagar liksom. Ja, faktiskt. Det gör man då. Det gör man. Så länge man börjar tid liksom, för den andra är ju inte beredd på det. De bara vart igen och sen så bara boom, död liksom. Precis. Du, vi har ju folk där uppe på berget att se. Ja, jag ser dem. Jag ser dem. Jag har 19 rock och hjärtan där var många som dog helt plötsligt. Åh, skön cirkel alltså. Ska vi ta oss runt igenom Dusty-husen eller? Ja, det är det säkra sättet att gå. För går vi andra sättet är det säkert långt. Jag tyckte jag såg någon bygga. Ja, det är någon som bygger där borta, eller? Ja, det är. Ja, det händer saker. Det är så här PS2-grafik. Ja, typ, någon som sitter på Gameboy. Liksom. Ja, men precis, det ploppar upp. Det är folk i Vita huset nu. Här i mitten, eller vadå? Nej, vi andra sidan. Okej. Ja, jag är ingen idé. Ja, jag ser den där. Det hade jag tyckt för att träffa sig. Jag gör det för highlights. Ja, det är lightspannet. Jag tror det hade launchpad, det hade jag inte. Ska vi röra på oss då? Ja, jag tror inte jag kommer träffa min skar dit alltså. Men vi gör det, vi drar runt här och sen så försöker vi ta en liten high ground med bas alltså. Och bara rocketa ner. För ifall de sätter sig ner i pottan alltså, då är det ingen chans. Och nu skjuter de på någon nere i botten. Nej, jag har ingen sniper, inte jag något. Men jag undrar, det är en fortfarande snubbe på väg där alltså. Han bygger bas. Ja, det är det. Så att han är jobbig för oss. Om vi kan få bort honom eller gå upp hans berg och döda honom så mår ju vi mycket bättre. Då är vi helt plötsligt helt annat läge. Han måste ju dock ta sig ner. Han skjuter på oss. Ja, det måste han. Men ska vi vara lite taktiska och chilla på honom där? Det är 37 sekunder innan han börjar röra på sig. För han kan ju få in fetaste sniper någonsin på oss alltså. Ja, det är ju det. Och sen har vi säkert folk nere i lilla huset där också alltså. Jag tror inte vi har någon här dust i husen va? Jag tror inte heller. Det vore jäkla snopet då. Jag är tveksam om han är kvar faktiskt. Jag tror han hoppat ner alltså. Ja, jag tror nästan det. Jag ser en bas 195 också. 195, ja där då. Ja, det kan ju vara han alltså. Jag tror nästan att det är. Ja, det är någon som sitter där. Jag tror också det. Jag bygger ner. Oh! Där skottade han upp för mig. Japp, han var nära. Ohoho, vad nära han var där. Nej, inte. Åh, fick de! Fick de honom! Snyggt, mannen! Åh, det tycker jag. Jag såg en pixel av hans huvud liksom. Det var så. Och det var prickar rätt. Det är så fint. Åh, kom igen, hoppas han sitter och healar dig. Snälla. Snälla, säg att det är sant. Ja. Jag träffade. Du fick hans cooler. Han som var downer. Ja. Oh. Och så har han också rocket alltså. Ja, oh, nice. Nice. Vad är det? Tre pers kvar alltså. Ja, det ena är borta. 132 där. Soft. Alltså, vi har ju grejer så att det räcker. Gissa vad jag har. Ja, det har jag. Det är så bra. Det är så bra. Åh, va? Det är de här! Jag kommer! Åh, jag knockade den här rocket. Åh, vad snyggt det där var! Åh, jäklar! Nice, mannen. Shit. Ja, åh, launchpad där här alltså. Oh. Det är bara två kvar nu. Ah, okej, okay. Så att det är team eller? Ja, jag tror det. Han är nere, jag tror han är själv nere i Dusty. Så pass. Polare ligger knockad någonstans. Ja, där jag ser han, jag ser han. Ska vi försöka leka med om han är själv sen? Alltså ifall du vill. Jag har launchpad, jag har lite olika grejer. Så jag har en launchpad och en ny cozy campfire. Så vi skulle kunna testa. Har du bandage eller? Alltså jag har 15 bandager kvar för sig. Här bak. Jag tänker, hittar jag 15 här så kan det vara värt. Alltså ingen dum idé. Faktiskt. Hans polare kryper här nere. Det gör det, men ta och få bort honom då sen. Vart var jag lämnade bandagen här? Ligger den.
11 bandage har jag. Jag har ett medkit nu med. Ja, det blir nice. Alltså 103 raketer för den delen också. Han har dock byggt upp en ganska rejäl bas i mitten. Jag skjuter ner den här lilla. Men hur ska vi... Alltså vi måste ju till honom, det är det som är... Aj, det är ju ont. Åh jäklar, han träffade sig. Nu faller han. Det gör han. Nu kommer ringen, eller stormen. Japp. Lyckas vi bara hålla oss typ... Jag tänker att vi försöker hålla oss vid liv, bara utanför lite grann. Ja, det kan man inte göra. Jag slutar skjuta rockets nu. Och där ligger till medkit alltså. Jag går och tar den. Det här kan vara mitt. Ah, okej, okay, ta den då. Åh, nu är vi i cykel alltså. Vänta, stanna. Wow, snyggt. Jäklar, läskigt. Alltså, ska vi säkra fast den här skiten i marken? Fattar du vad jag menar? Ja, jag fattar. Det är ingen dum idé, alltså, för det, då har vi redan starten, om man säger så. Ja, men precis. Hur bygger den här nu då? Vad är det som händer? Alltså jag vet inte vad jag har byggt. Det får funka. Alltså, det blev helt konstigt. Alltså jag fick fel med grej. Alltså. Jag har en port och får till sen. Då har du alltså? Ja. Nice man. Om vi bara fortsätter bygga ut så här. Ja. Ska vi säkra någonting? Borde säkra någonting mer här i marken? Var det det? Mm, det är ju det, för fäller han det så är det ju lite halvkört alltså. Ja men precis. Jag kommer ner och hjälper. Så här nu tror jag att det är lugnt alltså. Så vi börjar ta oss uppåt då? Ja. Jag bara sätter ännu mer. Ja, gör det. För då måste då han en jäkla mycket att hugga alltså. Så att vi måste ha tur nu, vi måste ha, eller nej det kommer vi ha Fred, det är inget problem va? Att ha bra läge för cirkeln, för den kommer inte vara så mycket, den är liksom här. Är du som är i fällor eller? Ja, skulle han komma in här nu så ångrar han nog sig. Ja, skoja inte. Alltså, är det vi har byggt? Det ser helt sjukt ut. Jag undrar vad han tänker att han ska göra liksom. Ja, jag vet inte varför han gömmer sig riktigt. Jag undrar vad hans polare sitter igenom förråd. Ah, men pusha då! Göm dig! Hitta buske! Eller vad är taktiken liksom? Nej, shit, det är helt sjukt. Hur mycket har du kvar? Jag är typ där fortfarande över 1000 kvar. Alltså, material. Ja, jag har hur mycket som helst. Alltså. Nej, vad nice. Vi bygger så här nu, flera lager bara. Ja, men vi gör det. Bara köttar på. Så att allt på cirkeln, för du behöver inte bygga utanför den egentligen. Just det, jag tänkte inte på cirkeln. Så att allt det ligger på nu är väldigt stort sett att han inte får knocka ner vår skit. Ja, precis. Men den är... Men den är... Lyckas han med det så är det ju rätt weird alltså. Ja, och då är vi ju rätt körda också. Har vi något sätt att se ifall han gör det? För jag håller på att försöka kolla igenom här när man redigerar, men... Nej, jag tror inte vi kan se det. Det är bara då är det bara att dö helt enkelt liksom. Jag går på sten. Men jag har 999 sten och 999 metall också. Shit, alltså det är sjukt. Jag tänkte på det. Men ska vi bygga vår lilla altar där vi ska sitta och hila oss eller? Ja, men det gör vi sen typ när stormen kommer bara. Ja, när det är slutstorm liksom. Precis. Alltså det vore så roligt för vi bara du, så har vi så här slagit ner hela skiten. Ja men nu kan han ju typ inte göra det, för han kommer ju inte upp det utanför stormen. Ja, just det. Det är sant alltså. Så att så länge inte han har chug medkit och 4 stycken campfire så mår vi rätt bra. Eller? Precis. Alltså fan vad kul ändå att samma match vi snackar om det så händer. Alltså det är bra. Det var bara en idé liksom, jag har sett många göra. Ja men jag har sett såna här roliga klipp liksom, men det var sjukt, det är alltid att testa faktiskt. Jäklar vad cirkeln börjar bli liten nu mannen. Och det är inte mycket kvar nu alltså. Oh shit. Ja, jag har slut på material alltså, jag har inget kvar nu. Va? Det var mitt sista.
Hallå, vi har lagt typ 17 lager. Jag bara, va? Ja, men jag hade 900 metall kvar när du sa det. Det var sjukt. Du lever alltså. Hur många lager du byggt där? Alltså, det måste jag replay sen utifrån och kolla hur detta ser ut. Åh, oh, shit. Fan, vad kul. Shit. Ja, nu börjar det. Nu börjar bli litet. Oj. Oj, jäklar. Nu börjar det bli litet. Alltså, vad tänker han? Vad gör han? Alltså, han kommer ju där stormen snart. Vadå? Snart börjar det bli dags. Är du redo för hila och sätta ner camp här? Ja. Vilken camp? Ska vi sätta den på det här locket, eller? Ja, det är... Har du bandage med kit valt? Ja, med kit. Oh, och shit. Oh, shit. Nu blir det snart dags. Åh. Oh, nu har han panik. Nu har han panik. Vi tar ett lager till, eller? Ja, vi gör det. Kan vi göra så här? Ja. Alltså, det låter läskigt. På riktigt, det låter som att man skjuter sönder vår skit. Men vi har ju så... Det värsta är ju att vi faller bara ett lager ner till honom, typ. Ja, det är sant. Det är sant. Säger jag så att jag är framshotkad helt redo. Men han kan ju ha följt efter oss. Det kan han. Det är ingen som säger att han inte har gjort det. Nej, absolut inte. Men sen så vet vi inte hur mycket material han har, hur mycket skott han har, hur lång tid han har på sin fick. Tänk hur många lager han måste ta sig igenom. Alltså, ja. Det är 15, 16. Alltså, vi är i höjd med berget där borta. På riktigt. Alltså, men tänk också, det där är också en nivå från från berget. Tänk att vi har byggt oss ner från kratern liksom. Ja, precis. Shit. Okej, men så fort jag berättar HP-skada, då börjar jag bygga. Åh, det börjar bli litet. Åh, nu har panik. Nu har han panik. Jag börjar ta medkit så fort jag kan. Jag börjar, nej. Åh, det är så läskigt. Åh, vad är det vi gör? Åh, Joss! Åh, den skadar mycket, va? Nu kan jag börja ta medkit. Åh, shit. Du tar medkit, va? Ja, det gör. Det är bra. Jag hejar på dig, mannen. Åh, jag kommer till hinna. Jo. Nej, jag var klar, vi gjorde det, men det dog precis. Åh, oh, vad sjukt, men vi vann. Jävla kul. Vi gjorde det alltså. Jävla kul. Vi gjorde det, vad sjukt. Han dog i stormen, mannen. Men han, jag har alltid velat göra så. Ej, vad sick. Men du, alltså medkit ska man inte. Åh, oh, du vet, jag vet vad man ska göra. Innan stormen kommer, alltså innan sådär, då ska man gå ut och så man kan börja ta medkitten. Så man börjar ta medkitten innan den börjar komma in, fattar du menar? Ja, eller bara precis när den... Ja, precis när den kom. Stängs. Exakt. Så man kan ju alltid... ska man ha typ 3-4 campfires, för då hinner det liksom... Ja, just det, för då hinner den hålla den liksom. Nu var det för lite. Jag kunde inte ens använda min bandage i början, för jag hade 75 HP. Det är asjobbigt. Jäklar, vilken GG, vilken match alltså. Ja, det var sjukt kul. Så jäkla bra.